Ja, vi kan ju börja med den svåraste frågan först då. Hittills är det ingen som har svarat rätt på den eftersom de bara säger sitt tilltalsnamn när jag säger vad har du fullständigt namn? Ja, men då tar vi det. Det är Carl Otto Rickard Stenberg. Är det släktnamn eller är det... Ja, det är en kombination av släktnamn. Det är Carl Otto från pappa och farfar och så är det Rickard från morfar. Och du är nöjd med det? Ja, nu är jag det. Jag var väl inte det när jag var liten då. Det finns en liten historia om det som är ganska vida känd hemikring då. Att, mina föräldrar väntade ganska länge innan de döpte mig. Jag tror jag var 3 eller 4 år gammal så jag kunde ju prata och allt sånt där. Och hade också en idol över den tiden som heter Zorro. Så när prästen då frågar mig, eller ska till att döpa mig, lägger handen på pannan och säger att ja, jag döper dig till Carl Otto och Rickard. Och skriker jag stopp, stopp, nej jag vill inte heta Carl Otto, jag vill heta Zorro. Och till publikens stora förtjusan där i bystugan i Lofsdalen. Men det fick bli Carl Otto och Rickard och det funkar bra. Prästen var inte på din sida helt enkelt? Nej, utan det var bara att acceptera det så att säga. Men jag köpte det ganska fort. Du är ju 2 bröder som tävlar i snöskoter. Har du aldrig tävlat själv? Jo, jag har provat lite grann. Vi i Lofsdalen då, där jag kom ifrån så arrangerade vi back-SM-kval i början på 2000-talet. Och då var jag liksom med och provade någon tävling för att vara från hemmaklubben. Då. Men det gick inte så bra. Sen har jag provat en gång som senior också en backtävling i Mora och det gick inte heller så bra. Så att, jag får konstatera att jag är för feg helt enkelt. Jag vågar inte hålla i som krävs utan mina bröder gör det bättre än vad jag gör. Någon ska ju hålla ordning på dem också. Ja, det kan verkligen behövas ibland. Det lovar jag. Är det så, du är storebror? Ja. Är det så att en storebror behövs för att hålla ordning på? Ja. Eller man tar det som en egen liten quest så att säga. Att det är jag som ska hålla ordning på mina bröder liksom. Ja, det blir väl olika mellan folk till folk så att säga. Men för min del har det väl blivit lite så att jag försöker vara väl den som är ordningsam och har koll på alla detaljer då. Nu har ju det blivit mindre och mindre med åren förstås, även om jag som har engagemang liksom centralt så att säga så har man ju släppt det mer och mer, men lite grann hänger det ju kvar ändå. Hur kom du in i snöskotersektionen då? Ja, det var väl, jag kommer inte ihåg exakt turerna hur det gick, men det är ju några år sedan nu, men jag vet ju själv att jag var liksom, man var ju intresserad av allting och man tyckte att man vissa saker man irriterades över så tänkte man så här klassiskt att ja, men när ska jag se till att styra upp då? Och anmälde väl intresset mer eller mindre. Jag tror förresten så här var det. Per Nordholm, en gammal åkare från Bollnäs, hade fått frågan. Och då sagt nej men rekommenderat mig istället. Så jag tror att på den vägen var det. Och då axlade jag det. Men man fick ju reda på ganska snabbt att det var inte så här enkelt att bara vända på allt som man tyckte var dåligt då. Utan det är mycket svårare så. Men det var en ganska bra referens. Ja, visst det var. Vad tycker du är det svåraste med det här arbetet då? Det svåraste är ju alltid, tycker jag, att hitta den väg i mycket med regelfrågor och andra frågor som blir bäst för sporten. Alltså, vi vill ju ha en sport som växer och blir mer populär och lättare att locka arrangörer och folk till sig. Och då liksom måste man tänka i alla beslut att vad gynnar den bäst? Det är det som jag tycker är svårast att tänka utanför boxen, så att säga. Man får inte fastna vid vad en själv som person tycker alla gånger, utan man måste försöka tänka på vad är bäst för alla. Har du ett genuint snöskoterintresse? Ja, det har jag. Det som har blivit då, så att man började engagera sig här med Svemo snöskotersektion, det är att mina mil på en snöskoter i terräng har ju minskat drastiskt. Hittills har det inte blivit 1 meter den här säsongen. I fjol gjorde jag 15 mil, så att jag får skynda om jag ska komma upp. Men det finns där. Det är hemma och pratas nästan bara skoter året om och i alldeles former och sådär. Så att det har funnits med hela tiden. Tycker man att det är värt det? Man får lägga rätt mycket tid och få ta emot väldigt både positivt och negativ feedback naturligtvis. Men tycker du det är värt det? Ja, hittills har jag gjort det. Det är som du säger, det går mycket tid och sambolivet och sånt där får stryka lite på foten ibland och man får jämka till. Och som sagt, att när folk är missnöjda med något så får man väldigt ofta höra det, kanske inte alltid lika ofta när man är nöjd. Men man lär sig på det här på något vis. Så att säga att, och än så länge så tycker jag ju absolut att det har varit värt det. Jag ställer lite frågor till dig här. Vad tycker du att, är det någonting du skulle vilja tillägga eller någonting som du tycker att jag glömt eller någonting som du skulle vilja understryka? Mm. Inte så här på rak arm faktiskt, utan det finns det säkert, men jag tycker det är mycket viktiga saker som kommer fram.